Många beskriver ångest som en stark känsla som känns i kroppen. Men all ångest behöver faktiskt inte vara kraftig och dramatisk. Det kan också vara ganska diffus, som ett skav, som en malande och böljande oro som inte släpper taget. Att känna stress och oro och ångest, det hänger ofta samman och det kan vara svårt att skilja dem åt. Människan har ju i alla tider behövt leva med livsvillkoret att tillvaron är inte bara lugn och ro. Det finns potentiella faror och hot som kan dyka upp och störa för oss. Som till exempel ett rovdjur som plötsligt skulle uppenbara sig och ställa till det. Och stress är då en naturlig reaktion på att vi ställs inför någonting som potentiellt kan hota oss. Man kan säga att människan har ett nedärvt alarmsystem som ska dra igång när vi ställs inför någonting som kan hota vår tillvaro. Ett alarm som alltså utvecklades för att vi ska kunna maxa chanserna att fly eller ta upp fighten för att säkerställa att vi ska överleva. Så grundtanken med det här alarmsystemet är att vi ska upptäcka och undvika faror. Och det här drar igång automatiskt och ingenting vi kan styra med vår vilja. Man kan tänka att ångest är ett falsklarm. Och det är en reaktion som vi kanske kan förstå lite mer om vi tänker att den har lite olika delar. Både kroppens reaktioner, våra tankar och sen den här starka impulsen att fly. Och när man känner ångest, när man känner oro och stresssystemet drar igång, då är det många som beskriver att kroppen reagerar. Och kroppen är väldigt smart. Hjärtat börjar slå snabbare, pulsen går upp, man kanske blir yr och svettas. Och det som händer, det är att kroppen omfördelar sina resurser. Noradrenalin och kortisol och adrenalin utsöndras för att aktivera kroppen och hjärnan. För att öka chanserna till att vi ska överleva. Så för att kunna springa fortare så behöver ju våra ben syrerikt blod. Det är därför hjärtat slår fortare. Kanske känner jag att det börjar sticka och domna i händerna och fötterna. Och det är för att blodomloppet faktiskt omfördelas. Kroppen lägger på något sätt energi på det viktiga och prioriterar bort onödiga saker, som matsmältningen. Därför blir en del illamående eller torra i munnen. Och när andningen blir ytligare och snabbare, då är det lätt att jag känner mig yr och lite sådär svimfärdig. Det blir svårt att tänka logiskt och många beskriver overklighetskänslor